Ronnehamn, en strand på Gotland. Naturreservat, badställe och vackert på alla årstider. Det finns mycket att utforska på Ronnehamn. Det finns fiskbåtar som fångar strömming. Det finns skog och grillställe och lekpark. Det finns också campingställe på sommaren. Humlor och bin trivs bland blommorna. Ja. Ronnehamn är nog en av de bästa ställena att vara på.